Du står typ bredvid duschen och så är du helt naken och så står du så här liksom. Och så, så säger de vänd typ och så vänder man och sen så ska man typ hoppa en gång typ. Varför ska man hoppa? För jag vet inte. Jag tror det är för att man inte ska kunna stoppa upp saker och sånt tror jag, så att musklerna ska... Alltså det där är ju mot reglerna. Jag kommer ihåg att de sa det flera gånger. Idag ska vi prata om att bli placerad på SIS-hem. Och för de som inte vet så betyder det att bli inlåst på ett ungdomshem. Och där kan man bli placerad ifall man till exempel döms för ett brott. Men också ifall SOS bedömer att man behöver det. Hur var det för er? Minns ni tillfället när ni fick reda på att ni skulle in? Är det bra ställe? Är det lugnt? Är det såna inlåsta? Jag kommer inte att få komma ut sådär. Jag tänkte bara det där. När jag kom dit typ så var ju det lugnt. Jag tänkte att men det är väl ett vanligt öppet ställe. Och så kom jag innanför den här dörren då. Och då är det ju kört. Så då kommer man ju inte ut igen. Utan de stänger till och sen så, då berättar de vad det är. Jag fick så akut LVU. Det var också, de bara ringde till mig och sa att du ska till Norrland. Och jag bor ju långt ifrån Norrland. Så det var ju bara, alltså, man försvann från sin familj och alltihopa. Och det panikkänslan, alltså det är det värsta jag varit med om. Bara känslan av att man ser när man kommer till SIS galler, alltså överallt. Man ser galler och så inom gallret är det en byggnad. Bara den, man tänkte ju koppla till fängelse. Alltså jag kände mig som en hund där inne. Att jag gör som de vill eller så. Och jag ner i något rum typ. Alltså det är det. Alltså vi är undanstoppade i ett fack. Utan rättigheter. Så känns det faktiskt det ibland. det. Alltså folk får inte tag i sin SOS. Alltså, det är liksom... Ja, vi är bortgömda. Alltså i någon annan värld där, som ingen vet vad det är för någonting. Och det... Man känner sig väldigt maktlös. Alltså, det är så maktlöst. Barnkonventionen som från år 2020 är en lag i Sverige till för att skydda barn under 18 år i Sverige. Bland annat säger den här barnkonventionen att man har rätt till ett privatliv. Men på SIS-hem så finns det ju undantag om personalen anser att det behövs. De har till exempel rätt att gå igenom ens rum, ens privatsaker. De har rätt att kroppsvisitera dig och så vidare. Är det någonting ni varit med om? På vilket sätt? Alltså, det är så himla kränkande. Men har du varit med att de typ kollar in ditt rum eller visiterar dig? Ja, de hade visiteringar och så. Och då kollar de igenom allt. Alltså, då kan de hitta papper eller brev eller vad man skriver. Det är liksom, man har ju inget privatliv då. Alltså de läser ju allt. De kunde ju läsa post också. Det är ju, jag tycker inte man har speciellt privatliv. Hur känns det? Det känns inte alls bra. Alltså, som idag, mamma kan inte ens hjälpa till att städa hos mig. Alltså, det är liksom, för jag får fortfarande jag får panik när folk rör mina saker. Det är det värsta jag vet. Faktiskt. Var ni också med om det? Att folk typ rotar era grejer eller visiterar er? Ja, alltså, vi hade så på det stället där jag bodde att när vi gick i skolan, som de kallade det då, det var typ ett extra rum där man kunde läsa. Då gick de igenom alla rummen, alla ens grejer liksom, och letade efter godis till exempel. För godis fick man inte ha. Man fick inte ha godis? Nej. Aldrig? Jo, vi fick äta godis på lördagar. Men man får inte spara till söndag utan man måste äta upp den på lördag. Och har man sparat så får man inte gå ut. Alltså i rastgården. Vi bad våra tittare ställa frågor om SIS-hem och vi fick in jättemånga frågor. Och här är några av dem. Och första frågan som vi fått in är: har de tillgång till internet? Nej. Nej. Man har inte tillgång till nätverk. Vissa gånger. Du var den enda. Ni hade inget internet alls? I så fall du var den enda. Alltså, jag satt på 3 olika SIS-hem. De hade inte nätverk. Det finns olika avdelningar. Öppen avdelning. Man får inte ha sin telefon, man får inte ha nätverk där. För att... Ingen ska gå in och kolla på videos eller kontakta någon kompis. Hur var du hade internet? Jag satt 6 månader tror jag på akut. Och sen när jag kom till behandling då hade man jag tror 1 eller 2 gånger i veckan. Fick man sitta en halvtimme på biblioteket i Sollefteå. Okay. Men personalen satt ju bredvid och kollade hela tiden så det var inte jätteroligt. Vad gjorde du den halvtimmen då? Jag gick in på Facebook. Försökte vi kanske hitta någon som kunde hjälpa mig därifrån. Exakt. Köper nästa. Vad för lösning hade ni trott fungerat bättre? Alltså för mig så jag hade behövt hjälp. Alltså det var det enda jag behövde, var behandling. Jag behövde vård och de lovade mig vård och jag fick ingen vård. Så det var liksom, de behöver bättre plan för ungdomarna istället för att stoppa undan dem i det här facket och gömma dem, tycker jag. Alltså hjälp, det är att man hjälper familjen, för man kan inte ta en människa från en mamma och sen kommer tillbaka den människan kommer tillbaka som en annan person. Det är inte lösning på problemet utan hjälp familjen. Hjälp familjen. Vad säger ni? Vad skulle fungerat bättre?
istället för att sitta inlåst, det finns ju olika lösningar. Det finns familjehem, du kan sitta med din familj, du har LVU i ditt hus. Och istället för att sitta inne. Att man gör det på plats helt enkelt. Exakt. Att man får hjälp en hemma eller nära sig. Alltså jag kan ju förstå varför man blir inlåst, eller vissa personer. Ja, visst. Men sen jag tycker att de tar lite för lätt, alltså det är lite för lätt för att bli inlåst. Jag tror det hade varit bättre om det var lite öppet i alla fall. Vi kör på nästa fråga. Jag vill veta om de flesta känner sig mer eller mindre rustade att vara en del av samhället efter. Alltså kände ni att ni var mer typ En del av man samhället. säger, redo för samhället och redo för livet? De säger till dig där inne, du måste kunna anpassa dig till samhället. Du ska sitta inne här och tänka. Du vill anpassa dig till samhället. Men jag vet inte om folk... Alltså som ung och barn, du utvecklas ju hela tiden. Alltså hela tiden. Så det är så här, om du hamnar på SIS och du är där väldigt... Alltså jag träffade folk som var där i 4 år. Alltså på olika SIS-hem. Ja. Du stannar ju utvecklingen. Hur ska du kunna utvecklas om du bara är instängd? Du stannar utvecklingen. Och sen komma ut och liksom förstå samhället och vara en del av samhället. Det går ju inte. Det är sant. Nej. Så ni alla tycker att man... er upplevelse var att ni inte tyckte... ni var inte redo efteråt? Nej, det blev värre. Liksom. Man var mer redo innan. Liksom. För då fattar man hur en konversation går till. Det vet man inte efter man har varit där. Ja. Men fanns det någonting som var typ positivt? Eller någonting ni lärde er? Det var god mat. Exakt. God mat. Det var det jag tänkte säga. God mat, inget mer. God mat. Fanns det något annat som var typ positivt? Något ni lärde er eller något ni tog med er? Jag hade en jättebra kontaktperson. Och några andra personer som också hjälpte mig jättemycket. Som har gett mig råd som jag har tagit med mig resten av mitt liv. Och det kommer jag nog göra. Men själva verksamheten har jag inte lärt mig. Nej. Alla människor är olika, ungdomar, så kanske man behöver vissa grejer att lära sig där. Men... Jag har faktiskt lärt mig. Förut när jag var lite yngre och sån här, jag kunde inte tänka snabbt. Jag var så här impulsiv. Jag kunde göra saker och ting och inte tänka på konsekvenser och handlingar. Nu kan jag tänka på konsekvenser och handlingar innan jag gör saker och ting. Det var det jag är tacksam för, att jag fick lära mig det innan jag hade behandling. Skulle du kunna beskriva hur det var att bli kroppsvisiterad? Ja, och vad det innebär? Vad är en kroppsvisitation? Det finns ju olika sorters kroppsvisitationer. Det finns ju vanliga där man om de misstänker att man har någonting på sig där. Jag har varit med om båda. Och då är det ofta så att man typ får klä av sig alla kläderna då. Och så får de kolla igenom alla kläderna och man får kolla i håret. Och, det är faktiskt. Ja, och man får duscha så att de vet att det är inget man har dolt. Och det är mer som tittar på dig? Ja, precis. Ja. Det står en utanför. Och så en in med dig där inne. Så du typ står och duschar medan de här du står typ bredvid duschen och så är du helt naken och så står du så här . Och så, så säger de vänd typ och så vänder man. Och sen så ska man typ hoppa en gång typ. Ja. Varför ska man hoppa? För jag vet inte. Jag tror det är för att man inte ska kunna stoppa upp saker och sånt, så att musklerna ska... Det där är ju mot reglerna. Jag kommer ihåg att de sa det flera gånger. Jag vet. De får inte be någon snurra, vi får inte be någon hoppa. Och sen alla gjorde olika. Men hur känns det här att bli kroppsvisiterad? Bara kränkande. Man blir sur. Det är självklart man blir sur. Ja, man tänker, varför gör ni så här? Ni kan fråga mig, jag ska prata med er vanligt. Nej, men jag blev inte visiterad så många gånger. Någon gång, 2 gånger kanske. Men jag fick inte heller besök så många gånger heller. Fick det 1 gång, tror jag faktiskt. Men att stå naken framför någon som man inte känner och inte känner sig bekväm med. Jag tycker att det är något som man måste kunna få välja själv. Ja, men det här med kroppsvisitation, då ska det ju vara en kvinna som kroppsvisiterar dig om du är tjej till exempel och så tvärtom. Var det så för alla? Inte alltid. Inte alltid? Nej. Kan du ge något exempel då det inte bara? En gång så var det så här, då ni hade haft sån här besök. Och då fanns det bara, det jobbar ju inte alltid tjejer där, utan ibland så jobbar det bara killar där. Och jag fick inte ta emot besök om inte jag visiterades. Och då var det en kille som visiterade mig då. Och hade inte jag gått med på det så hade jag fått sitta i isoleringen tills det hade börjat jobba en kvinnlig personal. Ja. Och då är det liksom, slags, typ som en fyllecell ungefär. En lite med jättetjock dörr och så utan madrass, ingenting. Så där inne får jag sitta och vänta då. Jag kan ju vänta i typ flera timmar innan det kommer någon tjej. Hur kändes det att visiteras av killen då? Han var ju ändå min kontaktperson. Så att det var ju, jag kände han ju, men det kändes ändå riktigt äckligt liksom. Ska jag stå här naken framför honom men inte... Nej, det känns bara vidrigt. Vad säger ni andra? Det där med att män ska visitera kvinnor. Det är ju samma sak om en kvinna ska visitera män också. Men
alltså, det finns ju liksom lagar på att män inte ska ha, vara med unga tjejer. Liksom. Varför ska man då ha rätt att stå och kolla på någon som är så pass ung också? Man är ju ett barn oftast när man är där. Så det, alltså, jag tycker det är helt... Det gör mig jättearg. Ja. Man har ju rätt att överklaga beslut som tas. Till exempel om de visiterar dig eller så har man ju rätt att överklaga. Man kan överklaga, ja. Är det någonting ni gjort? Hur menar du med överklaga? Att du kan, typ, i så fall blir det efteråt. Om de visiterar dig så har du rätt att överklaga och typ, berätta typ, jag ansåg inte att det här var rätt och få det typ, utvärderat. Är det någonting ni... Men även om man gör det så kommer det ingenstans. Alltså, man känner sig inte lyssna. Om man vill komma ut därifrån snabbt så måste man anpassa sig efter dem. Du kan inte göra någonting på ditt sätt. Fick ni någon information om att ni kunde överklaga och så? Jo, alltså, inte ens kanske. För om man sitter på SIS så har man ju ett LVU. Annars får man ju inte sitta där. Eller, Ja, man får inte sitta. Och jag trodde det var det beslutet menar, för det vet jag ju. Ja. Men inte att man kan överklaga specifika händelser typ. Inte. Alltså... Kände du att du kunde påverka saker som hände? Nej. Beslut som togs? Nej, det jobbigaste det var ju att man inte kunde ha kontakt med sin familj hur mycket man ville. Ja. Utan man fick ju ringa till slut då. Men man fick bara en kvart om dagen och prata i telefon. Ja, de har och det låter som väldigt mycket. Men en kvart, alltså du hinner inte prata på den tiden. Eftersom du har så mycket att säga och så lite tid att säga det på så blir man väldigt stressad och då kommer det oftast inte ut något alls. Vad ser ni andra var det jobbigaste med att sitta på SIS-hem? Det finns många aspekter i det där vad som var jobbigt. Det är olika för olika personer. För mig var det jobbigaste att jag såg ingenting annat än det jag såg. Galler och människorna, samma människor, alltså samma grej. Det enda man kan göra är att tänka och tänka och tänka. Det är det enda man kan göra. Så det finns inte så mycket att göra. Ja, det var det som var jobbigt. Vad ser ni andra? Alltså jag tycker det var jobbigt att jag kommer in där och har ganska mycket trauman och mår jättedåligt. Och sen kommer jag ut och sätts på exakt samma plats med exakt samma problem och jag har liksom inte fått ut någonting av det. Och jag har fått mer trauman, jag har sett så mycket sjuka saker där inne som får mig att må ännu sämre när jag kommer ut. Och jag har inga verktyg. De tar mig från SIS och sätter mig i en lägenhet. Och jag vågar inte ens lämna min lägenhet för att man blir liksom skadad av att sitta där. Ja. Men vad var jobbigast för dig under tiden när du satt in? Enskild vård var det första. Vad är det för något? Det är när du, alltså, vad ska man säga? Du får inte vara bland de andra ungdomarna längre. Utan du placeras själv med personal. Och då blev jag knäpp. Alltså riktigt knäpp. Jag slutade prata, jag gick ner jättemycket i vikt. Och jag var så förstörd psykiskt. Då bröt de ner mig. Verkligen. Jag satt där i 3 månader och direkt... 3 månader satt du på enskild vård? Ja, med vård. Bara personal. Så du var helt ensam i 3 månader i princip? Ja, och ibland hade jag inte personal heller. Ja. Så det var... Varför satte de dig där? Det var väldigt mycket kaos och bråk liksom, på avdelningen. Och då tyckte de att jag var den som påverkade de andra. Så då plockade de bort problemet som de tyckte då, och satte mig där. Vem är det som bestämmer hur länge man ska sitta? Det är ju SOS bestämmer ju. Alltså när de sa till mig att jag bara skulle vara där i en vecka först. Och medan de hittade något nytt. Men så blev det inte. Och då skulle jag utredas i 2 månader. Och då tänkte jag att men 2 månader det är fine. Liksom. Men då gick min SOS på semester. Och man får inte flytta förrän SOS har tagit ett beslut. Exakt. Så då var jag helt utlämnad där i 6 månader. Det gjorde min social också. Semester så fick jag inte ens ringa och prata med henne. Men hur var gemenskapen på ert SIS-hem? Hade ni typ kompisar? Alltså det var ju mer som det blev ju nästan som en familj till slut. Men så var det ju, alltså där jag var i alla fall så i början så var det ganska stelt och sådär. Men sen så blev man nästan lite för bekväm och jag bodde ju med bara tjejer då. Så vissa tjejer blev lite för bekväma och väldigt på. Alltså man kunde typ aldrig få vara i fred. Och det tycker jag är lite jobbigt för att jag känner inte att jag vill dela med mig av allting bara för att vi bor ihop. Det är också jobbigt. Man måste ju bli vän med de här människorna och dela toalett och komma överens. Det är jättesvårt. Sina, hur var det för dig med gemenskapen? Hade du kompisar? Inte kompisar. Alltså, de var ju som en familj. Alltså, där. När man sitter där, man har ju dem som en familj. Okay, du är med dem hela tiden. Okay, du känner dem nu ganska bra. Men alltså, det är klart man hittar ibland är det bra, också. Ibland är det är klart man hittar vänner också. Man har inget val. Ja, det. Alltså. Ja. Men hur ser en så här vanlig dag ut på ett SIS-hem? Om ni skulle så här beskriva det snabbt för någon som
inte typ, ha koll på vad som händer och så. Vad gör man? Som lumpen militären, man vaknar på morgonen, ska bädda sin säng. Det är så faktiskt, man ska bädda sin säng, sen ska man samla sig och sen ska man gå och äta frukost. Men vad gör ni under den här långa dagen? Alltså, vad har man för sysselsättningar? Spela kort. Alltså, man har ju speciella, det hade vi hade speciella tider man fick kolla på tv. Så det var bara liksom efter 3 ungefär, när skolan skulle ha slutat. Och då sitter man ju bara och spelar kort eller så här, läser i tidningar eller böcker. Och, gick till skolan? Ja, det är som en slags skola där. De kallar det för skola, men det är mer typ som ett litet rum där man kan läsa och de ger en stencilpapper typ. Och man kan pärla. Ja. Jag läste faktiskt upp några betyg, för skolan var ju min fristad där. Typ. Så att jag läste upp några betyg. Och, ja, men det var ändå helt okej. Men det är som sagt väldigt mycket dödtid. Alltså, ja, men skip och Uno, kort. Alltså, det verkligen, jag kommer aldrig kunna spela kort i hela mitt liv. Nej, eller hur? Fanns det något annat kul man kunde göra förutom kort? Ja, vi hade spakvällar ibland, eller spadagar typ. Och då hade de så här massa såna stora lådor med typ, ja, men det kunde vara nagellack eller det kunde vara så här speciella schampon som luktade så här gott och sånt som de hade. Och det var ganska mysigt. Och då var det liksom en hel dag med bara spa. Det var oftast på söndagar. Hade du synat något kul du kunde göra? Kul och kul, alltså. Det fanns ingen kul. För att man känner sig ju... Man vill inte ha kul om man inte är ute. Alltså jag gillar ju att göra aktiviteter. Jag gillar ju alltså gå ut, kanske spela biljard, bowling eller något sånt här. SIS-hemmen är ju till för att vårda och behandla. Exakt. Hur har ni upplevt det nu i efterhand? Känner ni att det har funkat? Nej, behandlingsplan. Man lär sig på SIS. Det är så egentligen basic grejer. Man ska vakna och bädda sin säng och sånt. Det är vanliga grejer egentligen. Det enda det var ju typ en paus från utelivet. Ja, exakt. Det var liksom exakt. Det var bara en paus i livet där du är instängd och alltså bortglömd typ från världen. Jag förstår fortfarande inte vad jag gjorde där. Liksom. Alltså, jag förstår varför jag blev inlåst från början. Och jag behövde hjälp. Men att sitta där 1 år och bara trampa och vänta på att någon ska hjälpa en. Liksom. Alltså, jag hjälpte mig själv och det var när jag kom ut. Men det finns ingen behandling. Det finns en manlig psykolog som ingen av tjejerna vill prata med. Liksom. Och sen kallar de det 24/7-behandling, tror jag. Att personalen ska ge en behandling. Att det är liksom så här, som mamma, pappa, barn. Liksom. Alltså, jag bara... Men hur var det att komma hem igen? Hur var omställningen konstigt, att komma för man hem? kunde inte prata med människor på samma sätt. Man var instängd. Hur var det för andra att komma hem? Alltså, jag var väl mer skadad än vad jag trodde. Det blir ju normalt efter ett tag när man är där. Så när man kommer hem igen, alltså jag kunde gå ut och gå liksom bara typ 5 minuter runt kvarter och det kändes fortfarande som att personalen kom och letade efter mig i bilarna. Liksom. Jag kunde inte prata med folk, jag litade inte på folk. Jag byter fortfarande inte om i omklädningsrum eller någonting för det känns som att alla kollar på mig. Men typ att du blev paranoid? Och jätteparanoid. Alltså... Hur var omställningen för er? Jag flyttade inte hem direkt. Alltså jag bor inte hemma just nu heller. Så jag sitter själv på LVU just nu. Jag har LVU. Hur känns det bättre jämfört med SIS-hemma? Ja, det känns bra för att där kan man göra ju lite mer aktiviteter. Där känner man sig alltså lite fri. Där kan man göra lite mer grejer än man gjorde i SIS. Inte samma begränsningar. Ja. Hur var det för dig att komma hem? Jo, alltså jag var ju riktigt institutionsskadad när jag kom ut. Jag var liksom så här... Jag frågade typ min familj, alltså, får jag gå ut typ? Alltså, ut i trädgården. Så här, alltså, bara tänkte inte på vad jag gjorde. Typ. Vågade inte stänga dörren till toaletten. Typ. Ja, det var såna grejer. Och hela tiden liksom, när vi var ute att typ, känna att man ska vara på sin vakt. Typ. För att det kan komma någon och ta mig nu och ta mig dit igen. Typ. Ni fick ge ett råd var till personalen på de här SIS-hemmen. Vad skulle det vara då? Försök sätta dig in i ungdomens situation. Empati är jätteviktigt att ha. Att kunna sätta sig in i en annans problem. Först då kan du förstå och kunna hjälpa. Eller om du har egen erfarenhet. Då förstår du automatiskt. Alltså, de säger till dig, personalen sitter och säger till dig, vi förstod din känsla av det här, men de gör inte det. För att ingen förstår din känsla, hur du känner exakt där när du sitter. För att man har olika känslor. Alltså, det är såna här 110 känslor som bara snurrar runt när man bara väl är där. Det problemet, och säger bara, vi ska hjälpa dig, men det problemet i SIS är att de ser alla ungdomar som samma.
Men de ska ju se alla ungdomar som enskilda individer. Så mer empati och mer typ förståelse? Ja, själv. Alltså individ till individ. Se det från den. Vart kom den ifrån? Vad behöver just den? Ja, jag tycker de ska ta hänsyn till att alla kanske inte kan bearbeta sina känslor på samma sätt. Nej, det går. Att man liksom ska tänka på att den här personen kanske har svårt för att prata, så då kanske vi kan göra något annat istället. Ja. Alltså, de behöver inte vara så fyrkantiga, utan de kanske De är väldigt fyrkantiga. Ja. Alltså, anpassa sig lite. Ja, Isabel, har du något tips? Jag tänker mer det här att möta våld med våld har väl aldrig funkat någonstans. Det här med att hålla fast folk och liksom, ofta så är det människor som mår väldigt dåligt. Även om man har begått ett brott eller inte, så är man ju där och mår ganska dåligt. Så att bli fasthållen och sådana saker, det sabbade ju bara ännu mer för mig. Verkligen. Så det tycker jag väl att de kanske ska hitta en annan taktik för. Guys, tack så jättemycket för att ni vill vara med och dela med er av era berättelser. Tack så jättemycket. Och vad tycker du? Ska unga låsas in eller finns det någon bättre lösning? Skriv till oss. Kontaktuppgifter hittar du på våra sociala medier. Vi ses sen. Ha det bra. Hej då!